1, 2, 3, 4. Var det? Ja, jag kan ta det. Radioteatern ger 3, 2, 1. Hej corona. Och nu är vi här igen. Och Det blir coronalåt. Nu blir det coronalåt. Det är jättelänge sedan. Ja, men det finns corona. Det finns corona. Och då får man spela corona. Då får man spela musik. Tur att det finns corona. Corona finns massor, det sprids här vilt, men det är inte lika farligt längre. Nej, så riktigt. Ja, det är bra. Det är bra. Och du är här över jul. Ja. Ja, det är bra. Stina är här. Ja. Och då Stina. Då tänkte jag att då ska vi spela en coronalåt. Ja, det är klart ska jag. Och jag tänkte också att vi skulle spela en Norah Jones-låt. Ja, det är ju toppen. Ja. Men jag har ju gjort en Norah Jones-låt. Ja. Don't Know Why. Gjorde du för typ ett år sedan. Ja, och du blev nästan lite syrak att jag snodde den. Ja. Förlåt. Den är så fin. Ja. Men det finns fler fina Norah Jones-låtar. Ja. Det finns en låt som heter Shoot the Moon, ja, som är på samma album som Don't Know Why. Första albumet, tror jag. Ja. Och den ska vi göra. Och den ska vi göra. Ja, bara du och jag på duo. Oh. Och jag älskar plattan, men den här låten har gått mig lite förbi. Mm. Så jag fuskar och är nervös. Men det blir alltid det är okay. Bra. Allt blir bra. Ja. Och dessutom, när jag inte kan låten riktigt, så är det jag som inleder. Mm. Hur ska det gå? Och så inte för fort. Thank you.
konstiga toner för kvinnor på slutet. Det gör inget. Tvätta händerna.